dos, tres, cuatro. Jag är här med Mr. Worldwide. Välkomna allihopa tillbaka till Synkat podcast, avsnitt nummer 41. Är du på riktigt nu? Jag tror det. Har du räknat? Ja, men jag är ganska säker på att gästavsnittet var avsnitt 40. Så då tänker jag att det här bör ju rimligtvis bli avsnitt 41. Rimligtvis. Vecka. Vänta, vet du att jag har en ny... Jag var ju i Spanien. Vi kommer ju prata om det. Ja, det var därför jag sa uno, dos, tres, Mr. Worldwide. Ja, precis. Vi kommer komma till det. Jag har lyckats ställa in här. Så om vi kör. Och, hola, vänta, fan, jag kommer ihåg vad man säger. Hola, sriracha, vo di voce es. Fan, nu blev det tyska, men jag tror jag fattar ändå. Va? Esta semana 28 millas hermano Josef. Det funkar. Vad i helvete? Semana 28 är det. Ja, det är vecka 28? Ja. Mm, bra. Mm. Det vet ni som har semester nu. Bra app det här. Fy fan, hade du preppat det innan? Fan. Välkomna ska ni vara tillbaka eller för första gången till Synkat podcast. En podd där vi två pratar om allt och ingenting. Mm. Det är för lite det är mått, kärlek och det vindar. Det är tarmar. Och de hindrar. Nej, men välkomna ska ni vara tillbaka. Nu känns det här lite ovant för att nu är det ju, det måste vara 2 veckor sedan vi spelade in förra avsnittet. Ja, men vi har haft lite semester. Du har haft lite med semester. Ja, poddsemester. Det är ju så här, vi spelar in en timme i veckan. Det är jobbigt nog liksom. Men förra veckan släppte vi det här gästavsnittet med Kimpa flytfisk. Flytväst. Kimpa. Kim, ja. Helt enkelt. Och vi har pratat mycket om Kim i våra segment, vem sa vad och sådana saker. Och många verkade uppskatta det. Jag läste lite YouTube-kommentarer. Det verkar som, det var inte så enorm mängd kommentarer, men de flesta verkar i alla fall säga att det här är det bästa avsnittet ni har gjort på ett tag. Mm. The critically acclaimed. Ja, precis. Episode. Mm. Så det var folk som kom in, jag hade en livestream den dagen som det avsnittet släpptes också. Och då var det folk som kom in i min chatt och bara, alltså det här skrattade så jävla mycket, det var så jävla roligt. Det här är det bästa avsnitt hittills. Så vi gick från att avsnitt 10 när vi hade Macke som gäst var det bästa, till när Kim var som gäst var det bästa. Ja, jag vet inte om det säger någonting om dig och mig. Den gemensamma nämnaren här liksom. Ja. Mm. Nej, men jag har ju pratat om det att jag funkar ju egentligen bättre i en grupp av tre än i ett par. Ja, men det så det är därför jag och Anna ska skaffa en till person som vi kan vara gifta med liksom. Så vi är tre personer. Så det är tre grupp istället för ett par. Men ni har inte fria till mig, vadå ska ni? Nej, du är ju redan en tredje jul i ett annat förhållande. Mm, så vi kan ju inte ta deras tredje jul. Jag är tredje jul till mitt eget förhållande. Kul. Ja. Det var roligt. Ja. Ja. Det är kul att ni uppskattar det där. Nu är det vanlig bana dock. Ingen gäst med oss. Nej. Den här veckan, utan nu är det bara vi två återigen. Och vi har lite saker på agendan vi kommer behöva prata om, tror jag. Vi har upplevt mycket. Ja, fan alltså. Man tänker så här, när vi har haft en vecka så är det så här, har det hänt någonting? Ja. Och nu har det gått 2 veckor då, och det har hänt ändå ganska mycket. Ja, det har hänt en stor sak som du och jag båda har deltagit i gemensamt, och vi spenderade lite tid varandra under det evenemanget. Ja. Och så har det hänt lite saker för mig då, som var iväg från landet. Ska vi börja i kronologisk ordning då? Ja, det kan vi göra. Mm. När spelade vi in sist? Vad hände liksom direkt efter? För två veckor sedan så spelade vi in på en måndag. Just och sen så åkte du en tisdag. Jag flög på tisdagen där, precis. Mm. Shoutout till Macke, skjutsade mig och Olivia till flygplatsen. Mm. Och vi flög då mot Spanien. Vi mellanlandade i Amsterdam, stannade där ett tag. Köpte varsin pilsner på flygplatsen och åt God. Lite. Och sedan flög vi då till España, Valencia. Där vi, Valencia, är det där? Ja, ligger i närheten av Valencia, ligger på östkusten där. För jag undrade vart ni var någonstans. Denia heter det. Ja, vad trodde du? Så jag vet inte. Det lät som att du skulle säga något helt annat först, men jag vet inte vad. Denia. Jättemysigt litet ställe där. Och min faster har ett hus där. Så vi åkte och hälsade på henne, och hennes kar Mike var där. Wazowski. Va? Wazowski. Mike Wazowski, ja. Precis. Ja. Mike, det är jobbigt. Jag har ju kallat min kusin för Mike alltid. Aha. Min kusin heter ju Mika. Jag har bara en kusin och så här, ja. Mike liksom.
Och sen så går min faster och blir ihop med någon snubbe från Kanada som heter Mike. Ja. Och så, jaha. Det här blev ju jobbigt liksom. Dålig stämning. Jättedålig stämning. Så att vi är ju osams mest han och jag. För att jag vägrar ju kalla honom för Mike. Jag kan ju inte prata med honom. Du kallar honom för Mika eller? Ja, det är Mike nummer två liksom. Ja. Ja. Nej, men så vi åkte dit. Vi hade det astrevligt liksom. Egentligen så var den här semestern ganska så händelseberövad. Händelsefattig liksom. Aha. Jag har läst Game of Thrones, jag läste klart första boken och läste även halva nästa bok. När vi var där, vi låg och badade. Liksom. Nej, vänta, så kan jag inte säga. Vi låg och solade, liksom. Och sen du gick man... Du måste sluta använda kombatecken när du pratar. Ja, det... Vi låg och badade. Vi hade solstolar där som man bara låg och chillade. Mm. Jag låg och läste, hon låg och virkade eller lyssnade på podd eller något som hade laddat ner och sådana saker. Och sen simma i poolen och sen upp och läsa igen. Sen ner och simma och sen upp och läsa och sen äta gott och dricka något gott. Och ibland så åkte vi på lite marknad. Mm. Spendera några av våra hårt förvärvade jojros där. Om man ska uttala det som min farmor gör. Har du liksom olika... Har du någonsin använt ordet euro? Jag säger euro. Mm. Vissa säger euro i Sverige. Men min farmor då, det är två generationen högst i min hon familj. Hon handlar mycket babbkött. Gyros. Hon säger verkligen jojro. Jojro. Ja, det är där, ojro. Det stavas liksom. Med J-O-Y. Ja. Som en finlandssvensk som tappar kaffekoppen på stortorn och sa oj, jojro. Nej, jag går nog mellan euro och euro. Mm. Men därför att man, alltså, när jag var liten och åkte utomlands sa alltid mina föräldrar nu måste vi ha euro liksom. Ja, men sen när man har växt upp och bara, men det heter ju euros liksom. Ja. Eller jojro. Ja. Vad säger du då? Jag säger euros. Euro. Ja. Euro. Eller euro. Med rullande R. Så det är euro. Euro. Ja, det är lite svenskt ändå. Ja, precis. Ja. Så det är ändå inte rätt. Alltså, så att jag ska inte säga att det är min farmors eller mina föräldrars fel att säga liksom euro eller jojro. Är mer fel än vad mitt sätt att säga det på är. Och den här det är en diskussion om euro igen. Det är ju alltid så fort liberalerna får en liten röst i riksdagen. Så att det är dags att byta till euro. Svenska kronan sjunker i värde hela tiden. Och man vet ju inte, det gör den ju. Men jag hatar ju euro alltså. De där jävla mynterna, de blir ju galen på dem. De är så här, 2 eurocent. Vad ska du göra med den liksom? Ja. Man har typ 10 sådana med sig hem när man varit på semester. För det är så här, när de säger på spanska liksom, så här, det blir så här mycket. Jag bara, men det är ju i alla fall nog mindre än det här. Ni får en 10. Och får man tillbaka mynt bara. Hela tiden. Ja. Så, ja. Men vadå, ni betalar inte med kort och sådär eller? Vi hade ju tagit ut... Mm-hmm. För att jag och Olivia, vi sa så här, vi skulle kunna ta ut lite euro och lägga det i en, alltså när vi är i Spanien så köper vi en plånbok till våra euro som vi har som en europlånbok som alltid finns hemma med euro i eller någon annan valuta om man åker ut och sådana smart. Saker. Så att vi bara har det. Det som blir över är där och så kan vi lägga till lite extra, vi ska åka nästa gång och så har vi liksom den som en gemensam plånbok så. Mm. Betala med kort gjorde vi i Amsterdam. För det mesta. Lite grann kontakt. Men i och för sig i Spanien så kan det vara hit or miss att de tar kort eller precis. Inte. Det är smart att ha turismuland känns det som. Man går på gatan och tittar så här bara, fy fan, de här husen har inte upprustats liksom någonting. Bor det ens folk här liksom? Ja. Det ser ut som man går i liksom en gränd i liksom Ryssland typ. Man säger bara, det är jättefina. Fin miljö och sådana saker, men det ser ju som en spökstad liksom. Lite så här. Och sen åker man 5 minuter med bil åt det hållet och då är det bara lyxbåtar och liksom så här fina restauranger och så här. Man bara, just det. Så här kan det är alla engelsmän som bor här nere fast bara på sommaren typ i de här fina husen och sen när det alla rika åker hem och sen ligger ganska nära Madrid också så det min fasta sa, det är nog många från Madrid som har sina sommarställen här nere på kusten liksom. Så att det är så jättestora fina dyra båtar, du vet, så här, en båt som är större än vår lägenhet liksom. Men då hade ju ni en sån semester som jag och Anna brukar ha, alltså när ni inte gör något speciellt eller ni åker för att chilla. Du sa ju att du skulle inte kunna göra det. Nej. För att du känner att det blir inte semester för dig om du åker för att ha semester, utan då vill du göra något. Ja, precis. Så nu, försvara dig själv.
Jag hade svårt att bara ta det lugnt. Mm. Så. Jag läste mycket bok. Jag kom in i boken väldigt mycket. Men jag blev också väldigt inspirerad. Så att jag gick och köpte ett anteckningsblock. Jaha. Och skrev på min egen bok. Aha. Där. Så du hade liksom Game of Thrones i ena handen och sen ditt anteckningsblock och så liksom ändrar du några fraser. Ja, precis, så här samtidigt. Bob Hark liksom är min huvudkaraktär. Bob Hark. Nej, i Summer inte, Stand. Inte riktigt så, men jag har, ja, man har ju stories som jag har ju sagt det, jag skriver ju 4 olika böcker, så man blir lite så här. När man blir så här, oh, det är så Martin då, George R. R. Martin som har skrivit Game of Thrones. Mm. Vilket coolt sätt att liksom portraya en krigsscen liksom. Mm. Eller så här, ett scenario. Och liksom man får ju mycket inspiration, inte storymässigt men just av skrivandet. Så, mm. Så att jag var tvungen att varva lite grann och skriva min, jag tror jag skrev jag tror jag kom upp i 21 eller 22 kapitel för hand. Och jävlar. På min egen bok. Och det är den boken jag håller på med i över 10 år. Mm. Som aldrig kommer bli klar. Nej. Liksom så, men ja, det var ju, jag skrev ju kortfattade kapitel. Så. Ja. Kanske så här långt. Så. Men liksom, ändå liksom, de stora... det här är karaktären, det här kommer hända. Så här ser det ut. Och... spännande. Ja, så det var kul. Men ja, nu har jag gått på 4 sidospår ungefär kanske i min Spanienberättelse. jag blev ju... Jag försökte prata spanska, va? Ja, du gjorde det. Första dagen så kom jag på att säga, fan, Matt har inte skickat det här. Har ju inte jag sett i alla fall. Det kanske jag har gjort. Jag gjorde det. Hade du gått in och kollat i vår konversation så hade du sett att det senaste jag skickade var en bild på fraserna. Jag kan säga att min mobiltelefon, ja, den har varit på vårt rum. Ja, okay. Jag har inte haft den på, jag har inte haft den med mig någonstans. Det var ju min ledighet, ja, från typ sociala medier och Snapchat och allting. Så här. Smart. Så att jag konstaterade att du inte hade skickat någonting. Utan att kolla. Och dubbelkolla. Men jag har faktiskt pratat mycket spanska. Jag har försökt verkligen att beställa på spanska och sådana saker och gjort, ja, det så gott jag kan. Och Olivia, för när man så här köper den, när man pratar på engelska så liksom säger jag såhär, muchas gracias, adios, liksom, så här, senor, och så här, när man betalar och säger såhär, Olivia säger, alltså du är alltid såhär, du är så jävla bra med språk. Jag bara, men äsch. för du liksom såhär, även om du inte kan så mycket spanska så pratar du ändå spanska liksom såhär, mycket. Jag säger, senor, por favor. Por farbror. La cuenta, por favor. Sådana, ja, saker. Vet du vad det är? La cuenta? Vad ska du ha? Nej, inte, du säger det till restaurangen. Notan, tack. Ja, det kunde jag räkna ut. La cuenta, por favor. Så. Beställt cervezas. Och, ja, jag fick lite dåligt samvete efteråt. Så här, oj, nu har jag gett Josef läxan när han ska iväg på semester. Kommer sitta stressad över att han ska göra alla de här sakerna. Liksom. Ja, nej, men jag fick nog med läxa ändå. Mm. Så. Jag berättade för Olivia att jag hade fått den här listan där med saker jag ska göra. Och hon var såhär, nej. Det kommer du inte göra. Nej. Det får du inte. Du får inte skämma upp. Så det kanske var lite därför jag inte var såhär, jag dubbelkollar inte, jag har fått någonting heller. Nej. Det kommer bli att Olivia kommer ha semester i en tillliggande stad annars. Ja. Jag bor där borta en vecka. Ja, men så hon men då förklarar ju det, eller bekräftar ju det, att hon lyssnar inte de senaste avsnitten nu då, eller? Det här sa jag efter jag hade spelat in. Okej. Så hon lyssnar, hon lyssnar från början men också de nya avsnitten. Ja, jag tror inte hon är så aktiv just nu på att lyssna på våran podd. De nya avsnitten tror jag. Mm. För att jag typ så här, jag drog på gästavsnittet någon morgon när det här kom. Hon bara, nej, men fan, det här vill man ju se på YouTube där man ser Kim. Så stäng av. Jaha, förlåt. Så, hon vill inte bli spoilad i ljudform. Innan. Men ja, den här Spanienresan då, det tar ju trevligt att prata om. För den var ju inte över när den var över, så att säga. Vi hade extremt trevligt. Jag och Olivia var där från tisdag till tisdag. Och min familj då, resten av familjen kom på fredag. Så att jag och Olivia hade några dagar solo med min faster. Och min hake. Det ser ut som skulle bryta nacken. Oh. Och sen lite med familjen då. Körde mycket volleyboll. Liksom, åkte ut och åt. Ja, det var hemskt. Jag ska inte ens ta den story. Jag åt så mycket. Det var så här, hur mycket sån här svårheter, så här smårätter vi har ju där i tapas. Sverige. Tapas. Tapas, ja. Precis. Vi åkte och käkade tapas liksom. Ja. Och då var det så här, ät så många tapas du vill för
20 euro. Mm. Eller så är det liksom så här, en tapas kostar typ 3,50 eller 4 liksom, där någonstans däremellan. Mm. Och jag bara, ja, men vi bestämmer det. Alla tar 20 och så får vi beställa hur mycket vi vill till bordet, sådana saker. Så det blev ju 20 euro per person här då. Mm. Giro. Jag hörde att jag sa det. Jag försökte slinka förbi den. Och jag målar upp något idiotiskt mål i mitt huvud att nu så ska jag tjäna pengar på det här. Så att jag tänkte, nu ska jag äta för mer än 20 euro. Mm-hmm. Och du vet ju, jag är i maten. Mm. Inte enorm, så att säga. Nej. Inte så stor i maten, som man säger. Så jag åt... först så åt jag lite, två stycken majskolvar. Mm. De var inte så goda. Så de var ganska tråkiga. Mm. Sen fick jag nachos efter det. De här nachosarna gjorde ju enormt fucking mätt. Alltså, man blev ju dyngmätt av liksom, såhär, massa lock. Smält ost, ja. Och såhär, guac och crema fraiche. De här nachoschipsen. Och japalenos och allting. Mm. Så då blev jag ganska mätt. Med, såhär, men det är lugnt, men det är klart man har mer tappa sig i sig liksom. Mm. Så åt jag någon fisk sen, någon kod åt jag. Mm. Det är ju torsk då. Mm. Men kod är ju ett ännu roligare ord på grund av ett litet Minecraft-klipp mellan mig och Hult. Så. Får jag lägga min kod i din mun? Så jag åt kod och sen åt jag någonting mer efter det. Då var jag uppe i 4 och då började jag räkna. Och kan jag äta 4 tappas, vad har jag ätit för? Fan, jag ligger på 14,50. Och vet man, bara satt där och bara... Jag var ju mätt efter nachosen liksom. Ja, men det är lugnt. Jag tar någonting lätt. Mm. Skinka på melon. Så här, meloner inringade i skinka. I jamon. Och tomat. Ja, precis. Hamon. Så det ordet hör jag faktiskt. Mm. Och sen tomat med mozzarella. Gott. Och pesto på en pinne. Ja, supergott. Och jag tänkte så här, det blir superenkelt. Det är ju lätt att äta melon. Mm. Jag tog en tugga melon. Det var jobbigt att äta. Alltså jag tuggade i 10 minuter på den här melonen. Jag satt kvar sist. Jaha. För de andra var såhär, nu är vi klara. Jag ska, snart, jag ska äta upp det. Bara, men du måste inte. Jag måste! Måste tjäna på det här. För jag hade räknat ut att jag åt för 22 euro. Ja, så... Om jag åt upp det där. Mm. Och jag krigade. Jag mådde så dåligt. De där melonerna, vet du. Det var 4 stycken meloner. Jag klarade knappt en halv. Men jag åt allting. Uh-huh. Och jag mådde så dåligt. De där mozzarella och tomaterna bara... Snälla, hjälp mig bara. Jag får dö. Så du tjänade 2 gyros. Ja, och jag tjänade också en kväll av ång, alltså så här, jag mådde så dåligt. Jag mådde då alltså illa, jag kunde inte gå knappt. Mm. Så att när alla andra så här efter maten, nu tar vi ett varv på piren. Mm. Superfint, och det åskade borta på horisonten. Mm. Så det var superfint. Jag och min 85-åriga farmor satt kvar. För att vi kunde inte gå så långt direkt efter maten. Så vi satt och pratade. Det var ju trevligt, men jag mådde ju bara, jag mådde så dåligt. Alltså. Ni jämförde hur mycket jojros ni hade sparat. Ja, gud, det var jättegott, men jag åt alldeles för mycket. Ja. Sen blev det tisdag och ni skulle åka hem. Vi skulle flyga hem. Jag och Olivia sätter oss på flyget. Vi fick skjuts av farsan till Valencia. Och, airport. Ja. Aeropuerto. Aeroportante. Ja, precis. Och när vi landar där så har jag dels köpt en öl på flygplatsen. Två öl på flygplatsen och en öl på flyget. Mm. Och blir kära, nu håller jag på att kissa på mig. Mm. Nu har jag hållit mig lite för länge, för jag har tittat iväg, sen varit lite kö. Mm. Så men okej, men nu måste jag gå. Mm. Nu kommer jag kissa på mig. Klung, prepare for landing. Oh, nej. Hopp. Och vi satt ganska långt bak, så när vi landade så kollade Olivia sin telefon. Då hade vi fått ett meddelande av KLM som vi flög med. Mm. Ert nästa flyg är inställt. Aj. Men ingen fara, vi har bokat er till nästa flyg. Olivia och jag tittar på den och bara, fy fan vilken ångest. Och nästa flyg då, om 2 dagar. Woo! Kul! Ja. Ångest. Jag håller på att dö. Min kissblåsa får explodera. Olivia får ångest över det här flyget. Ja. Vi måste ju se vad vi kan lösa. Jag måste se om vi ska prata. Men vad ska vi göra? Mm. Vårt bagage. Alla de här frågorna. Jag. Inte nu. Vänta. Jag måste bara komma av den flyget och få kissa liksom. Ja. Och på Nederländernas flygplats. Ja. Chipshow eller vad fan det heter. Chipshow kallar jag det för. För att då släpps man ju inte i närheten av fucking flygplatsen här. Man släpps ju 20 mil bort. Jaha. Så att man måste åka buss. Ah. Vi gjorde det när vi flög till Turkiet tror jag också, vet du. Då åkte vi också buss, du och jag. Och...
Men flög vi inte direktflyg till... Man åkte buss i alla fall, vet ja, jag. Ja, det gjorde vi. Ja. Ja, när vi hade landat så åkte till taxi, hotellet. Ja. Så, men vi kom ju inte på den första bussen, för vi satt så långt bak. Då blev vi full, så vi var tvungna att vänta på nästa buss. Nej. Och sen när vi satt på den bussen tog 10 minuter. Mm. Och jag räknade varje sekund av de minuterna. För att jag försökte fokusera. Jag räknar. 1, 2. Så jag räknade i huvudet 10 minuter. Och när vi kom fram så var det rött ljus och busskö. För att de skulle släppa förbi massor med varor. Så att bara en buss i tag kunde åka och släppa av folk. Ja. Vi var buss 4 i den här busskön. Aj, det var 5 minuter till där. Jag var på dö. Och Olivia samtidigt lite ångest över det här flygbytet då. Ja. Och sen tänkte jag bara, okej, nu får jag gå och pissa. Och så bara joggade bort liksom till att hitta en handikappstoalett. Jag snodde den. Ja. För första fick tag på. Det var inte alls skönt att kissa då. Nej, fy fan. Men sen, jag kände mig fortfarande kissnödig när jag var klar, kan jag säga. Det var en massa... ja, men, det där är typ min värsta mardröm när man sitter på flyget och så här, man känner att okej, okay, ska jag kissa nu eller ska jag vänta lite och kissa sen? För om jag kissar för tidigt så kanske jag hinner bli kissnödig igen när det är att man ska landa liksom. Men du lyckades i alla fall kissa. Ja. Inte på dig. Nej, det, men det gjorde ont alltså. Ja, jag har aldrig varit så kissnödig. Man har varit så här kissnödig liksom, när jag jobbar med att köra paket. Mm. Då var det så här, okej, okay, nästa avdroppställe med en toalett vet jag är om en timme. Mm. Men jag, så här, ja, men jag kan nog hålla mig, jag klarar mig liksom. Mm. Och man klarar sig, man är jävligt kissnödig men man klarar sig liksom. Mm. Nu, jag mådde dåligt alltså, skitsamma. I alla fall, vårt flyg var inställt. Mm. Vi försökte prata med folk, vi fick fånga tag i någon jävla KLM-grabb där som hade loggan på sig. Bara, du, ursäkta, vårt flyg är inställt, vad ska vi göra? Eller jag så här, ursäkta, kan du hjälpa mig? Så han. Och han bara, jag har precis slutat. Nej. Vad är din fråga? Jag säger, det är lugnt, det går snabbt. Så här, jag bara, vi undrar, vem ska vi prata med? Liksom. Ja. Han bara, gå upp till desken, turistdesk 6, whatever. Mm. När vi kom dit så var ju kön enorm. Mm. Och då gick en tjej och pratade så här, vi kommer inte kunna hjälpa er. Här har ett papper med vad ni kan göra liksom. Book your hotels, sa hon liksom så här. Så vi bara, vi bara tog oss ett papper, boka vårt hotell. Mm. Fick lösa allting själv liksom och sen hoppas på att de kan betala tillbaka. Ja, det måste de göra. Det säger att de ska göra det och sen så här, vi betalar upp till 25 euro per person och en rimlig taxa för hur mycket det kostar per natt på hotell liksom. Mm. Och så här, okay, vi vill ju fråga, vad är ett rimligt pris? Så att vi kan tjäna lite här. Tjäna lite joj då. Ja, nej, men det löser sig. Men vi ligger ute med några tusen, det är lite tungt. Och... Alltså, jag var inte avundsjuk på er då. När, det var storm alltså, det var därför de sköt upp vårt flyg där. Och... Men var det storm även när ni landade? Eller var det liksom en så här janky landning? Nej, det var inte storm när vi landade. Men hur lång tid var det från att ni landade i Amsterdam till att ni skulle ta nästa flyg? 2 timmar. 2 timmar, så det var på den tiden. Eller, men för att när ni landade så sa du ju att det var en redan hade fått ett meddelande. Ja. Visste de att det var en storm på väg då? Liksom, ja, som, okay. Det måste ha varit det. Så då hade de redan ställt in typ alla flyg från Amsterdam. Aj, och fan. Dagen efter när vi satt åt frukosten där. Mm. Skitäcklig hotellfrukost. Gott. Inte värt 34 euro. Aj, betala för den skiten. Jojro. Vi försökte ju filma. Man bara såg ju på videon att det gör ju inte justice på hur det faktiskt var. Mm. Träden stod ju liksom nästan 90 graders. Ja. Och det låg träd överallt på parkeringen. Alltså så här grenar som bara dagen efter liksom. Så det var sjukt. Det var storm. Så man fattar ju varför. Men alltså som sagt, det där är ju det är ju sista man vill. När man ska åka hem och flyget är inställt så du inte kommer hem. Ja. Men också så var det ju lite stressigt för er. Kan jag tänka mig, för att det här var ju, ni skulle flyga hem på tisdagen och när hade de bokat om er att flyga till torsdagen, va? Och den kommande lördagen så ska vi gå på våran bästa väns bröllop. Ja, precis. Och du hade ju ändå en ganska stor roll i att spela lite musik och sådana saker. Så jag antar att det var lite stress, eller? Alltså för det skulle jag vinna. Man vet ju inte hur länge en storm håller på. Jag höll mig lugn hela tiden. Jag blev inte så superstressad. Jag tänkte att allting löser sig. Så. Jag blev stressad över att jag hela tiden hade gått och planerat de här 3 dagarna. Onsdag, torsdag, fredag. Mm. Har jag så sjukt mycket grejer jag måste planera. Mm. Jag måste skriva ett tal och fixa PowerPoint till den samtidigt som då Toastmaster skrev så här, när kan du mejla PowerPoint? Jag behöver den igår. Liksom. Mm. Jag säger, ja, jag är fast i Amsterdam. Liksom så här. Och försökte planera liksom inför
allting jag behövde. Jag hade massor av grejer jag behövde fixa i alla fall, så liksom så här, jag hade planerat inför det här. Och sen så var det så här, Olivias bror fyller år, så att mitt när vi var i Spanien så var det så här, ja, men på onsdag kväll så åker vi till stugan. Onsdag kväll. Jag hade till och med, för att jag hade hört det här, vi åker till stugan, och så här, men jag vet att du behöver en dag och liksom få landa och liksom så här, så att jag ger dig onsdag, försök att fixa så mycket du kan liksom, så vi kan. Jag var okej, skönt. Och så skröt jag om henne till min bror. Olivia, hon är kung, hon så här, vet att jag behöver en vilodag efter det här. Så hon har avsatt onsdag. Sen pratade jag med Olivia om det. Hon bara, nej, men vi åker på onsdag. Jag bara, ha, fucking schysst kompis liksom. Men blir, sen så blir vi försenade. Vi blir försenade, och så hade jag ändå bara fredag på mig att göra alla de här sakerna. Och vi åkte inte till stugan då, för det blev alldeles för stressigt. Och, så jag blev ju stressad när jag kom hem. Men det här med att flyget var inställt och sådana saker, då försökte jag höll mig lugn. Jag blev inte så stressad över det där. Och försökte hålla Olivia liksom så här, jag är lugn. Det här kommer gå bra. Medan hon blir så här, med vår packning och liksom och allt det här, och hur ska det lösa sig, och vart ska vi ta hotell, boka hotell nu, men så här, launa bauna hauna. Ja, men det är väl också där att man kan ju hamna i det mindset, ja, det finns ingenting vi kan göra här nu. Nu är vi här. Det finns ingenting vi kan göra. Eller ni hade kunnat åka tåg, men det skulle ta 20 timmar, va, eller någonting. Men ja. Det där är ju, ja, funderade ni seriöst någon gång på att ta tåg? Eller var det så här, vi väntar på flyget? Ja, jag tänkte så här, det är väl inte så farligt att chilla på flygplatsen liksom. Sova på någon bänk. Jag hade menat sova och vänta på planet, ja, på flygplatsen. Ja, jag tänkte att det så här, men så fick vi det här pappret då, så här, men vi betalar för hotell och så här. Ja, men okej, skönt, då gör vi det då. Det var ju ännu bättre. Ja. Och liksom, ja, vi kollade upp tåg, och när vi såg att det var så här 20 timmars tåg liksom, då bestämde vi båda två att nej. Om de betalar för hotell, då är det ju mer värt att göra det än att tråga på allt. Då hade det väl säkert varit så att ni hade där tagit 18 timmar, och så hade ni hamnat i Sverige, och sen så hade ni ändå missat bröllopet för att tågen aldrig går. Ja, när kommer i Sverige. Precis, fast i Malmö eller någonting. Köpenhamn. Nej, men det var ju tur att ni hann i alla fall. Ni kom hem, och sen blev det ju bra med talet med. Det lyckades ju jättefint. Tack. Ändå. Ja. Och vi kommer väl prata mer om bröllopet. Ja, det kommer i andra halvan av det här avsnittet, tänker jag. För vad händer nu då? Är det så tidigt? Jag vet inte. Det är lite förskott. Jag känner att jag först var så här, när vi var på 15 minuter. Vi har ju en timer här inne i studion, så att vi kan hålla lite koll på vart vi är i avsnitten. Ja. När vi var runt 15 minuter, jag var så här, nu har jag knappt börjat prata om Spanien. Jag var så här, nu ska jag ta det snabbt här. Ja. Men jag kan inte. Nu har jag pratat en kvart till. Ja, men det är jättebra, det där, för vi har en podd så att du kan få ut allt det här. Ja. Och så kommer jag sitta, alltså, jag skulle önska att någon förde lite statistik på mängden vi pratar. För jag tror att jag är inte lika pratbar som du är. Är det så? Nej, men alltså det är inget illa mot dig. Jag tycker det är bra, för att vi har ju fortfarande inte gjort den här schackklocke-idén. Nej, fan också. Jag är lite taggad på det, men då vill jag ha en riktig schackklocka som syns i bild. För jag har ju en app, men den är inte, nej, det är inte lika roligt. Kul. Nej, det är inte lika kul. Men nu är reklam! Så jävla hetsigt. Ja, fan, för att nu folk förväntar sig inte att det skulle komma så tidigt. Nej. Så då bara, nu måste jag lyssna liksom. Ja, kan inte det är hoppa bra. Över. Det är så här riktigt cliffhanger. Du kan sånt. Jag kan sånt. Jag kan börja med att säga, om ni tittar på YouTube eller om ni lyssnar. Ja, så alla. Nej, jag tänkte säga att vi sitter båda i finbeklädda synkat tröjor. Ja. Och ni får jättegärna gå med i vår hemliga synkat klubb när man har såna här tröjor. In på matimum.se/sv/synkat. Eller? Ja, det är så jävla. Jag fattar inte varför det inte funkar med matimum.se/synkat. Jag ska kika på det. Men lättast är att bara gå in på matimum.se. Ja. De är bekväma, de är fräscha, de är snygga. De är lite diskreta. Jag gillar det. Liksom så här. Ja. Yes, jag vann tystnaden. Eller chicken race. Ja, nej, men det finns länk i beskrivningen, så är det med det. Men vi har ju som sagt varit också på ett bröllop. Nej men. Och vilket bröllop det var. Jag vet inte hur det började för dig, men för mig började det med årets stress. Jaså? Ja. Vi var ju sist, tror jag, till bröllopet.
Och svettig var jag. Jag hade ju fått för mig att det här med att knyta slips, det är lätt. Men det hade jag kunnat lära dig. Ja, men alltså grejen är att jag visste att jag kunde det här, eftersom att jag gjorde det ju förra året liksom inför mitt bröllop. Och det var inte alls här, okej, så. Ja. Och sen stod jag där. Bröllopet började ju, eller vigseln började ju klockan 15:00. Mm. Och vi tänkte, vi hade typ 10 minuter, en kvart att åka från där vi var. Så vi var, men vi åker väl vid 20:20 eller någonting. 14:40 lyckades jag knyta min slips. För jag hade bara, vad fan, det blir inte som man gör i den här videon. Så här. Det knutade asful. Jag kommer att se ut som att fan, jag bett min brorson att knyta den här eller någonting. Och så var, okej. Och så bara, vad är klockan, Anna? Måste vi åka? Ja, vi behövde åka för 20 minuter sen. Så körde race ut till vigseln. Mm. Kom dit strax 14:52 eller någonting. Ja. Börja gå ner dit där vigseln är, där vi ska sitta. Ja. Halvvägs dit. Fan, kameran är i bilen. Jag måste ju ha den, för jag skulle lova att jag skulle filma vigseln. Så fick springa upp igen, vricka foten lite. Och sen kom ner och så ser jag att där står du och resten av bandet redo att börja spela. Nej men. Mm. Ja, ska jag dra min start då? Mm. Ja. Hur började du? Hur mår du förresten? Mår du bra? jag mår bra. Ja, skönt. Trött. Min start var att Olivia... Nu kommer jag backa tillbaka lite grann till Spanien. Vad i helvete? Olivia, min evigt fantastiska, men också lite nojiga sambo, hade ju fått en del myggbett i Spanien. Mm-hmm. Som var stora och på ådrorna och efter varandra så här på benen. Riktigt stora märken. Mm-hmm. Riktigt fula spanska mygg. Mm. Men när man googlar så är de där betten karaktäristiska för vägglöss. Ajajaj. Vi har ju, de har ju vägglöss i Spanien. Vi måste stänga våra resväskor och inte öppna dem när vi kommer hem. Måste tvätta allting i 60 grader. De måste stå ute på balkongen. Så att det första vi gjorde då på lördag morgon var att gå upp och tvätta allting ur våra resväskor, för då kom vi åt, för att hon hade ju packat alla sina trosor, varenda par, för att hon orkade inte vara så här den dagen där. Hon tog in i väskan, så hon hade ju inga. Nej. Hade inga alls, så vi var ju tvungna att tvätta liksom, så att hon kunde ha kläder liksom, till den här dagen, bröllopet. Så vi var uppe och tvätta klockan 7. Och den tvätten skulle vara klar vid 1 och jag ville åka vid 1. Mm. Och mitt i all stress och så här, Olivia började göra sig i ordning och sådana saker. Och konstaterade typ klockan 10, bara, jag kommer inte vara klar till 1. Och jag bara, nu skämtar du med mig. Du blir klar till 1 typ. Ja. Vi kom iväg vid 10:50. Ja, det är ändå bra. Och jag körde race lagligt. Och vi kom dit en kvart innan beräknad tid ändå. Mm. Så det var bra laglig körning av mig. Mm, bra laglig. Så vi var där, det var lugnt. Jag hjälpte till att rigga upp allting. Sen satt jag och tränade på Valborg på gitarr i en halvtimme. Mm. Jag var nervös. Mm. Jag var inte nervös, men jag vet att jag blir nervös. Mm, så du vill ha... Jag är inte alls nervös. Nej. Alltså så här, aldrig inför att spela någonting. Tills man slår an första tonen eller ackordet eller någonting. Speciellt på en kompis viktigaste dag. Precis. Då vill man det var likadant på ert bröllop. Ja, då säga. Vill man inte göra en Hero of War. Nej. När vi hade konsert i skolan. Och det var en av dina första uppträdanden i skolan. Ja, var det nog. Så det skulle kompa två tjejer som skulle sjunga Hero of War. Mm. Och den låten har ett intro som går dung ding dung ding dung ding dung ding ring. Och du missar ett band, tror jag. Så det är bara jag som spelar. Ja, det är helt tyst där när man hör din gitarr. Tydligt, ja. Ja, men jag skulle spela gitarrintro till Håkan Hellströms låt Valborg då, på den här vixen när de gick in. Och ja, det var nervös. Jag hade spelat den typ 5 gånger på gitarren utan ljudet på, för att bara säga, okej, jag kan den liksom. Mm. Och jag har spelat den när alla sitter här, så att jag kan den. Jag var ändå lite skakigt och nervös. Jag vågade inte titta upp. Så att jag trodde att de skulle börja gå in när typ Jakob spelade på saxofonen. Mm. När jag tittade upp efter mitt intro var ju de redan framme nästan. Ja, okej. Så vi hade gjort den så lång med flit att jag kör ju introt jättelänge. Och sen versen på ackorden, sen versen med saxofon och sen vers... Och sen avslutar vi med, så att, men de var redan uppe, så det var skönt. Vi spelade jättebra och det var jättefint. Tack. Och
Och så jag gick dit och lägger upp kameran och så, så lät jag den stå och filma allting och sen gick jag och satte mig och sen så såg man när de kom in där och så bara, ja men det här kommer gå bra. Så här, ja men det är jättefint och så, men jag kommer nog inte gråta, tror jag inte. Sen så ser jag ser ju ryggtavlan av Mark och så ser jag hur hans händer går upp och han torkar tårarna och jag bara det bara rann så här. Fan, ser han gråta, då kommer jag gråta med liksom. Ja, men det var kul, för vi fick ju se, de tittade ju på oss när vi spelade. Så jag såg ju när Macke började böla. Det var under andra låten vi spelade, tror jag. Då började han böla ordentligt så. Det var kanske fint. Det vi ska säga också, det var ju Marks bröllop som vi var på. Vi var sagt bästa vän liksom. Ja. Men Mark som var gäst i avsnitt nummer 10. Jajamän. Så, han är gift nu. Ja. Till sin underbara Elin. Men annars, dagen var jättefin. Ja, superroligt var det. Jag gillade era tal som fan. Jag var ju inkluderad liksom på ett hörn ändå. Mm. Den här jäveln, nu pekar jag på Matte här. Fucking dissar ju mig. Ja, det är lite dåligt samvete över att jag inte fick vara din talpartner. Eller valde att inte vara din talpartner. Men jag hade några andra saker att stå i. Jag kunde inte ta på mig en till sak tyvärr. Och jag visste inte hur mycket jobb det skulle bli inför mitt och Annas tal, för att vi hade inte börjat med det då ordentligt när du frågade om vi skulle göra någonting. Men jag kände det när du bara, okej, jag ska klippa Mahippa filmen, jag ska klippa svensexan, Anna och jag ska hålla ett tal, sen ska jag hjälpa Markus mamma med den här grejen, och sen ska jag filma, och så här. Så bara började räkna upp det här, okej, och just det, och sen kalendern som jag ska göra på Markus, och jag bara, fan jag kan inte ta, jag skulle gärna vilja göra det, men jag kan inte, och sen garantera att det blir bra med allting som jag vill göra då liksom. Jag förstod det, men det är roligare att säga att du svek mig. Ja, men... tack för att du tyckte att våra tal var bra. Ja, det var därför du fick vara med lite också. Det var jätteroligt. Det var faktiskt väldigt kul. Ja. Vi skrattade. Så vilken tur. Vad fan gjorde man sen under dagen? Vi tog massa bilder och åt god mat. Och det var bara bra rakt igenom. Det var jättegod mat. Mm. Och jag blev ju så ledsen över att jag tyckte att buffén de serverade var så jävla god. Mm. För att jag blev ju så dyngmätt under förrätten. Ja. För att de gav mig två baguetter, jättestora, glutenfria. Ja. Och en oststicka med soppa. Och liksom såhär, jag krigade. Jag var ju flashbacks när jag tappas kvällen i Spanien. Och de var såhär, du behöver ju inte äta upp. Och jag sa, men det här har ju ni gjort för mig. Två baguetter. De kommer ju kastas liksom. Ja. Men jag orkar bara en halv faktiskt. Och den här oststickan och massa soppa. Blev ju dyngmätt. Och sen var den här kycklingen och potatisen. Ah, fy fan vad det var. Mm, jag bara, jag orkar ju bara en potatis. Det var så gott. Jag hade velat äta jättemycket mer. Men jag var jättemätt. Ja, jättegott och väldigt fint. Så tack. Det var superfint de hade ordnat med en. Tack. Fantastiskt bröllop, jättetrevlig kväll. Tack Macke och Belin. Och jag måste säga det här, du var lite känslomässig på vigseln där. Mm. Alltså när Macke då gick upp och körde sin låt där. Mm. Det tog ju ett tag tekniskt strul att få komma igång med låten. Och, men alltså, jag har på riktigt aldrig hört Macke sjunga. Nej, inte jag heller. För att Macke har alltid undvikit. Han har kört lite bas och så här, nynnat lite grann, men han har alltid varit försiktig. Mm. Men nu sjunger han ju på riktigt en oktav högre. Det var vad man någonsin har hört Macke sjunga. Och han spelar gura och bara sjunger med raspig, liksom idolvinnarröst. Ja, verkligen. Bara, jag älskar dig till Elin. Ja. Alltså, jag bölar som ett barn. Jag kunde inte... Jag bara kött. Ja, jag med. Alltså, jag vände mig och såg dig. Alltså, du bara så här, typ, tog duken. Ja. Jag satt och liksom... Ja, det var jättefint. Det förväntade jag mig inte. För att när han började spela, men då var det ju en annan person där som sjöng först. Ja. Så jag tänkte, men han kommer spela och så kommer hon sjunga hela låten. Men sen bara, när det här, fy fan, det var så jävla bra. Och jag filmade ju, eller min kamera stod ju där så att jag skulle filma alla tal och allting. Och precis innan podden nu så fixade jag så att de skulle få alla de här filmerna. Ja. Och så lite snabbt kollade igenom, det är här, det här är mitt och Annas tal, här är Josefs tal. Och så jag skulle skriva vad det var för någonting. Mm. Och så kom jag in på Marks tal där, hoppade fram och Mark står där och sjunger. Och jag bara, hej! Okej, jag kan inte kolla på det här. Fan, jag kan inte gråta här nu innan podden, för fan. Ja, det var superfint. Ja, det... Då, alltså så här, jag började inte under vigseln någonting. Jag tänkte säga, jag klarar mig bra idag. Mm. Liksom. Jag, på era bröllop vet jag att när vi satte fram och du var så här, någon gång medan ni gifte er och liksom sa att men,
jag klarade mig på Mac och Elins väg, så jag fokuserade på att kunna spela. Jag satt ju bara och tänkte på så här går nästa låt. Ja. För jag började ju aldrig, jag var tvungen att komma ihåg hur tempot och sådana saker. Men då brast det. Ja, jävlar. Så shoutout till Macke. Du sjunger bäst av alla oss i gänget. Mm, punkt, jävla... slut. Vad fan har du hållit den här pipan? Du ska ju sjunga i mitt band. Ja. Liksom, Moon of Mid Mark. Ja. Tycker jag. Men det är många roliga videoklipp också har blivit från kvällen. Ja. Så jag ska skicka till Hult det här när du och jag står och dansar till den här jävla låten. Så kan vi komma lägga upp på Insta. Det kan vi. Vi lånar lite content från ert bröllop. Ja. Okay. Men det var roligt. Jag är nöjd, men sen fan, jag kom ju i säng vid, jag tror klockan var 16:30 när jag slöt mina ögon. Ni sov inte där? Nej, vi åkte hela vägen hem. Mm. Ja, det var skönt att vakna i sin säng, men det blev ju bara 4 timmars sömn eller någonting. Ja. Så. Det var ju igår då som man vaknade upp. Ja. Och den dagen blev det inte mycket av. Nej. Faktiskt. Det var Modern Family på repeat hela dagen igår. Mm. Kolla på Formel 1 gjorde jag och Olivia faktiskt igår. Vi åkte hem till hennes kompisar. Mm. Faktiskt han, det var fotografen som var där och lunkade runt med mustaschen på Mac och Jens bröllop. Vi åkte hem till dem och kolla Formel 1. Så shoutout till Molgan. Molgan som du nej, kallar mig. Nej, vad heter han då? Moldvik. Ah, okay. Ja. Det är samma sak. Så det var trevligt. Vi sov ju kvar där. Ja. Men jag gick och la mig rätt till. Jag vet att du kom ner till min lilla bädd där jag låg. Ja, men för att vi alla stod på dansgolvet och så såg jag Olivia stod där själv och dansade. Jag bara, var fan har du Josef någonstans? Ja. Han blev trött och gick och la sig. Mm. Så ser man en igenimmad bil där den här på, så ligger du och så här flåsar till Formel 1. Ja. Jag tog att se kvalet ju. Det var så sjukt spännande. Jag läste på Twitter så här. Jag bara, McLaren is back liksom. Bästa kvalet någonsin. Jag bara, jag måste ju se det här kvalet. Jag hejar ju på McLaren. Ja. Så jag drog upp det här på telefonen där i bilen. Men jag var väldigt trött faktiskt. Jag försökte... Jag ångrar alltid lite grann från ert bröllop. Jag missar ju det här med korven och så här, det roliga korvätandet och det på kvällen. Så här, för att jag blev väldigt socialt bortblåst på ert. Så jag gick ju bort till hotellrummet ganska så tidigt på ert bröllop. Mm. Så jag tänkte så här, okej, det här bröllopet vill jag försöka hänga med lite längre in. Mm. Så jag försökte inte dansa för mycket, för då blev jag fysiskt trött. Ah, okay. Så jag dansade lite grann i början och sen så liksom så här, så jag Fefan liksom. Mm. Att han började bugga med Olivia när du och jag stod där och pekade den här pekdansen. Sen efter det så var jag så här, men bra, Olivia har ändå danspartners här. Så för jag vet att Olivia gillar att dansa väldigt mycket. Mm. Så när jag såg det så här, okej, Fefan dansar med Olivia, pratade jag med Saga, Kennys sambo. Jag så här, ja, men du, jag måste säga, Olivia tycker du är så underbart här. Ja, men jag tycker Olivia också, bara vi borde försöka hänga med liksom. Mm. Ja, Olivia är inne och dansar nu, jag tror hon skulle uppskatta som fan att ha någon att dansa med. Ja, bra, så, in med Saga. Jag gick och skickade danspartners till Olivia så att jag kunde försöka hålla mig vid liv så länge som möjligt. Jag försökte ändå dansa lite grann, men inte för mycket. Så jag gick runt och pratade, jag gick iväg ibland och solo, tog en liten promenad, en paus liksom för att hålla mitt sociala batteri vid liv så länge jag kunde. Så jag ändå kunde vara närvarande. Mm. Men där vid 1:15, då hade jag väl slumrat till i en av de här stolarna bak. Jag tog en stol och satte mig ner ett tag bara så här bakom danslogen liksom. Mm. Och tittade på stjärnorna och så bara i 10 minuter där ute somnade jag till. Och sen, ditt misstag var väl att sätta dig ner då? Ja, precis. Och sen så kom det någon påblåst runt om foten eller så här, släkting till Macke liksom. Och så här, fan sitter du här Josef i grabben ju? För fan, så här, jag hade sprungit på den under kvällen. Och den energin liksom, den hade inte jag kvar då riktigt längre. Nej. Och jag tänkte så här, jag kommer nog inte palla och gå in där igen. Så då, du bara sprang till bilen? Då gick jag ner till bilen och så då gick jag till Olivia. Så här, kan jag få nyckeln? Så här, jag känner mig, jag går och lägger mig nu. Jag gjorde så gott jag kunde. Jag försökte ändå ge mig själv lite sociala pauser för att hänga i ända till 1:15, vet du, gubbe. Då hamnar jag. 1:15. Ja. Det var ett fantastiskt bröllop och vi är väldigt glada över att ni nu är gifta. Ja, äntligen. Hoppas att ni har det trevligt när ni åker iväg på lite bröllopssemester och sånt. Och sådana saker. Mm.
Men ska vi lämna bröllopet nu då, bakom oss? Bröllopet och spanskresan. Ja. Spanskresan. Spanskresan, allt det. På spanska. Men jag kan ju då säga, vi kan konstatera, jag fick 1 poäng från ditt kär. Jag kommer inte ihåg vad poängen var. Men jag har beställt öl på spanska. Ja, 1 poäng. Mm. En applåd. Ja. Och jag har även beställt, alltså så här, vino, vad fan är det heter? Queso. Det är ju, vino tinto, vitt vin. Ja. Men vino rojo. Nej, det heter inte rojo. Va? Rojo vino, y rosado, gris y verde claro. Vino. Qualte gusta, qualte gusta, qualte gusta mas marron. Det var en låt som man lärde sig på spanskan att det är någon låt som handlar om vad man har för favoritfärg. Så qualte gusta, qualte gusta, qualte gusta mas. Och sen så i slutet så är det någon som ropar marron. Och marron är brun. Ja. Brun! Ja. Så avslutar man att säga brun. Ja, men också så här, favoritfärg. Vi sa så här, röd, blå. Min favoritfärg är brun. Liksom. Ja, men jag kommer inte ihåg. Varför kommer jag inte ihåg vad rött vin hette? Jag tror det heter rojo. Det kanske var vin rojo. Rojo. Kanske. Jaja. Att det var så det hette. Men du, nu har du ju sagt saker, men nu ska vi se vem som sa vad! Alltså jag är ändå, fan jag kollar alltid nu så här när jag är live och grejer så här, bara, är det folk som tycker att vem sa vad är kul? Ja. Eller är det bara vi som tycker att vi tycker det är skitkul, fan vad roligt, så här, för att det kan ju lätt bli så att man bara, det är bara vi som tycker det är kul. Ja. För er som aldrig har hört podden så är Vem sa vad segmentet där jag ska få Josef att försöka lista ut vem som har sagt vad i våran gruppchat för många, många år sedan. Och ni kan spela med på våran Instagram. Synkat podcast heter vi där. Så du kommer få ett meddelande där du ska gissa vem som sa vad. Och första meddelandet kommer här. Okej, okay, let's go! Det här kommer jag nog kunna läsa, eller lösa. Vilken tur att du kan läsa. Ja, och jag ska nu börja med det innan jag läser i huvudet som jag brukar göra. Ja. Fundera lite lös på att dra till Korea ett tag. Mm. Det kändes som att jag uttalade det fel. Ja. Korea ett tag. Korea. Mm. Korea. Mm. Där är kött som billigast. Mm. Det är ett skämt, pappa skämt. Ja, kul, svarar en annan person. Hänga med Hampis. Vänta lite. Syd eller nord? Hett tips. Välj syf. Syd. Haha, lol, XD, svarar en annan person. Jag skulle nog säga att det första meddelandet, den här första rutan, dra till Korea ett tag, det är nog Kenny. Mm-hmm. Som säger, för en del på dra till Korea ett tag. För att han kände ju Hampus. Hampis. Hampis, vår kompis som... Hampis kompis? Hampis Humpus, vår kompis. Ja, men för han hade ju varit där eller skulle dra dit. Mm. Och hans mamma är därifrån, tror jag. Så han är halvkoreansk själv. Mm. Så jag tror det kan vara Kenny. Och sen kul hänga med Hampis. Det kan vara vem som helst av oss kanske är kul. Men det känns som att Macke är en så här hype man när det gäller resor och sådana saker. Så jag tror att det är Macke. Okay. Och sen är det Kenny igen som säger lol XD. Så Kenny och Macke är dina gissningar? Ja. Mm. Ja, det funderar jag på. Det här kan vara tvärtom. Det kanske är inte alls Kenny som ska åka med. Men det var det. Fuck också. Det var du som var hype man. Ja, men Kenny satt i alla fall. Men det var du i mitten där. Okej. Okay. Det ska vi se här. Bra jobbat. Så du fick 1 av 2 poäng där. Jajamän. Fan, men jag måste välja rätt ordning här nu, känner jag. Okay. Jag tar den här. Är det du som läser i förväg? Ja, det är klart jag gör. Jag ska annars veta vad... Jag måste berätta ett roligt citat sen. Ja, men vill du ta det nu innan du glömmer det, eller? Jag kanske kommer ihåg det om du påminner mig om citat. Okay. Här kommer nummer 2 utav 3. Okej, okay. Här kör vi. Någon skriver alltså så här. Så nu kan vi starta band. Är sugen på att spela lite bas och gitarr. Samtidigt, bas med fötterna. Nästa person. Nice. Jag är på trummor med kuk och näsa. Nästa person. Wet göj band.
Och sen nästa. Gör gärna en tryout P-triangel med mina kongelbär. Åh, hjälp. Det här är väldigt speciellt band. Väldigt speciellt band. Vad är det som är, så nu kan vi starta band? Vem skulle vara sugen på att spela lite bas och gitarr samtidigt? Är det någon som... Oh, det är jag. Mm. Jag tror att det är jag. Jag kan, det här kan vara när jag har köpt min fretless-bas. Den här med gummisträngarna. Jag köpte ju en liten bas, akustisk bas. Just det. Möjligtvis. Mm. Så att jag gissar på att det är jag som att jag är sugen på att spela bas och gitarr samtidigt, bas med fötterna. Mm. Nice, jag är på trummor med kuk och näsa. Marcus Macke. Mm. Just för näsan. Mm. Okay. Där jag kör den. Wet Göj Band. Kim. Mm. Och den här som skriver kongelbär. Try out på triangeln mina kongelbär. Det, det vill jag nästan säga är Kim dock. Alltså. Ja. Med mina kongelbär liksom. Okay. Så att det är nog inte Kim som skriver Wet Göj Band. Nej, för det är en annan person. Ja. Och det skulle kunna vara det skulle kunna vara Macke. Mm-hmm. Nej men fan. Men svår det. Ja. Wet Göj. Ja. Liksom det är ju Kim. Mm. Men det är också Kim som skriver kongelbär. Ja. Kongelbär. Fan är kongelbär. Ja, fan vad svårt. Nej, men behöver det, ett svar. Ja, det Kenny spelar triangel. Okay. Mm. Och här är dig helt, du är säkert med. Här kommer facit. Ah, dang it. Du är inne på rätt personer. Ja. Men det är inte riktigt rätt ordning. Nej, det är sant faktiskt. Det var Macke i början istället för jag. Mm. Och sen var det jag istället för Macke. Ja. På trummor med kuk och näsa. Ja. Och ja, jag var ju trummis på den tiden. Ja. Och kanske inte hade tänkt på att bredda mina vyer till andra instrument riktigt. Nej. Än. Så det var, ja, där har vi det. Macke igen då, Wet Göj Band. Mm. Mm. Men, du ska, men jag satte Kim. Ja, där ska du faktiskt ha att så här, du läser och så säger Kim tidigare. Men så bara, nej men fan, det måste vara Kim på sista här. Det kan inte vara någon annan. Ja, det är kul. Jag har en sista här. Och så spela gärna med i Synkat Podcast Instagramen som sagt. Ja men det kan ni göra. Men nu säger jag så här, det här verkar vara många olika personer eller ja, det är ett mellanrum mellan varje ruta här, vilket innebär att det är en ny person varje citatbubbla. Ja. Så här låter det. Två personer rodde en båt. En rodde åt väst och en åt ost. Vilket håll åkte båten? Nej. Nästa person svarar väst, för osten var västerut om båten. Och sen säger han, de åkte ju väst för den andra åt ost. Lol. De rodde norr för en åt väst. Så det bara var skjorta kvar. Den andra åt som sagt ost. Ja men alltså vad dumma i huvudet vi är. Det här tyckte vi var fantastiskt roligt. Ja jävlar så dumt. Åh gud. Jag gillar den där sista. De rodde norr för en åt väst så det bara var skjorta kvar. Den andra åt som sagt ost. De rodde ju ingenstans i så fall. Okej, okay. Det här känns som att typ Kenny skulle kunna ställa den här frågan i chatten. Mm. Han har hört den, läst den. Mm. Det eller Macke, men jag säger Kenny. Och det här, väst för osten var väst utom båten, det är fan du som säger. Okay. Det är ingen snack om saken tycker jag här, för att du försöker vara lite outside the box thinker här. Mm. De åkte ju väst för den andra åt ost. Där kommer Macke. Han har löst det. Han är smart. LOL skriver samma person som skrev ruta 2. Mm-hmm. Och sen har rodde norr för att en åt väster bara skjorta kvar när han åt som sagt ost. Macke. Är det dina final answers? Ja. Oh. Då kommer facit här. Så jävla fel. Eller fick du något? Nej. Nej. Nu kommer den. Här. 3, 2, 1. Wang. Bang. Dang it. Jag var med mer här. Det är du som är rolig. Ja, jag som trodde jag var rolig. Jag var Kim, jag, sen Kim. Ja, som svarar på sin egen. Ja, jag var inne på det först, men så var inte. Alex dyker in med ett LOL. Och sen jag som hittar på det här roliga svaret på slutet.
Ja, jag gillar det var, ja. Det är lite konstigt att du trodde att det var Kenny först, för Kenny skulle aldrig skriva O som och. Åh, det tänkte jag inte på. Mm. Det är sant faktiskt. Och då väst O N åt ost. Ja. Fan, ja, det var Kimpa Lachi. Väst för osten var väster utom. Ja. Jättekul. Ja, jättekul faktiskt. Ja. Det, ja, bra, hoppas ni gjorde bättre ifrån än vad jag gjorde. Jag tror jag fick ett poäng här idag eller något sådant. Inte så superbra betyg. Jo, jag tyckte ändå att du var duktig. Jag hade ju rätt person i alla fall. Ja. Rätt personer, men det är ju, vi har ju finit pool av personer som är med i den här chatten. Så, det kanske inte är, det är, du bara nämner alla som är med i chatten och hoppas på att jo, det är det någonting. Jo, det blir inte så. Jag, i början när vi körde här så tänkte jag riktigt djupt. Va? Mm. Nu är det så här, jag kan känna igen Kim ibland, men annars är det så här Hail Mary. Ja, många av oss andra är ganska lika, men det är vissa saker som är så här, som sticker ut. Ja, mycket roligt. Jag måste säga, citatet. Alltså, jag funderar ju på om jag inte ska säga det här. Nej. För att det kanske blir så att jag outar för mycket. Men jag får ta på mig ansvaret ifall det här tas emot. Ah, jag tror jag vet vilket citat du menar. Ja, du behöver inte säga personen. Nej, det är sant. Jag tyckte det var oerhört roligt bara. Ah. Jag sa ju ett citat under den här kvällen. Och jag kan ju outa en person. Ja. Ah. Kenny. Ah. Som har den här fantastiska citatboken då, i sin telefon där han skriver ner roliga citat som vi har sagt. Mm. Ni stod och pratade, jag tror du var där, och Kenny. Och så pratade ni om Golden Hour. Mm. Att typ, vi pratade om att Mark och Elin skulle ta kort bröllopsfoton under Golden Hour. Ja. Så, och det vet jag, men det är väl en timme när solen är perfekt. Och så här, ljus. Ja. Och så kom in i konversationen precis när ni pratade om det. Mm. Ja, de har ju precis missat Golden Hour typ. Så, ja, de missar ju lite grann. Så här. Mm. Men, ja, så. Och jag hoppar in och säger bara rakt upp och ner. Ja, när var Golden Hour? Förut eller? Och Kenny tyckte det var skitroligt. Så ja. Han började skratta och skrev ner det citatet. Och sen då så började han skratta ännu mer när han öppnade sin citatanteckning. Ja, och så ett annat citat. Han såg ett tidigare citat från en annan person som jag tyckte var fantastiskt roligt. Ja, det var jättekul. Och jag sa det till Olivia faktiskt, bara för att jag tyckte det var så jävla kul. Det här citatet som den här personen hade sagt var om en annan person som de hade sett. Ja. Och citatet lyder: hon har munnen som jag inte väljer i The Sims. Det är ju skitkul. Det är, det är en sjuk burn. Ja. Alltså den är ju riktigt. Hon har munnen som jag inte väljer i The Sims. Det är så jävla roligt. Det är alltså jätteroligt sagt. Så shoutout till personen som sa det. Mm. Jätteroligt citat. Mm, men ditt citat var också väldigt roligt. Ja. När är Golden Hour? Förut. Förut vad fan innebär det? Ja. Jättekul. Vi måste få in Kenny här någon gång och att han kan bara läsa alla citat rakt upp och ner. Jag tror det skulle fylla ett helt avsnitt liksom. Ja, det tror jag med faktiskt. Ja. Och på tal om att fylla ett avsnitt, det har vi snart gjort. Ska vi ta ett mejl för att avrunda det här idag? Det kan vi göra. Och jag har ju ett mejl här. Då ska vi se. Det är från Milo som skriver: har ni någonsin haft sömnparalys? Och om ni har det, hur tar ni er an det? Eller hur känns det? Skickat från väggsidan vid sängen. Jag ligger väldigt osäkert här. Jag börjar svara på den här. Ja. Nej, det har jag inte haft. Jag har aldrig försökt att komma till det stadiet. Jag är lite rädd för det. Mm. Så jag har aldrig haft det. Jag har liksom aldrig försökt att skapa ett sånt scenario heller, som jag vet att vissa har gjort eller liksom så här har sökt. Så här, så kallad lucid dreaming, att man då kan styra sina drömmar och kontrollera dem och vara i det här halvt vaken, halvt sovande stadiet. Mm. Inte skett. Jag har dock hört, nu kommer jag svara. Jag tänkte att jag skulle svara på det först, att det skulle gå fort. Mm. Det har vi alla lärt oss nu, 41 avsnitt. Så fungerar inte jag. Nej. Jag har ju läst och hört väldigt mycket på internet nu att man inte drömmer om sina telefoner. De dyker aldrig upp i våra drömmar. Och varför inte? Vi har dem ju med oss hela tiden i vaket tillstånd. Ja. Man drömmer aldrig om telefoner. Det är en stor kontrovers på internet och sådana saker. Varför är det så? Jag drömde faktiskt om min mobiltelefon en gång. Mm. Nyligen. Jag och Olivia, jag flög. Brukar jag göra mina drömmar. Vi skulle göra någonting och hjälpa någon. Ja. Och jag behövde därför ringa någon. Mm. Telefonen, jag minns inte att om den såg ut som en telefon, men jag vet att jag använde en telefon, scrollade förbi Kim Kardashians nummer. Aha, inlagt i min telefon. Så att det kommer jag ihåg. Ja. Så jag har faktiskt drömt om min telefon. Men jag har aldrig varit i sömnparalys eller lucid dreaming-stadiet. Nej.
passing the mic to my brother over here. Jag har faktiskt också drömt om min mobiltelefon nyligen. Jaså? För att, nu kommer vi inte gå in på det här, men de har ju släppt en ny, de har ju släppt Threads, ja, som är, ska bli den nya Twitter, ja, en sociala medieplattform. Och det är också en åsikt. Ja, jag twittrar om det. Jag drömde i alla fall om att jag skulle skapa konto där, men att någon hade tagit mitt handle. Aha. Så, var det därför du, ja, att du vet, vaknade? Jag vet, men det är också så att det går inte att ta någon annans handle, för man loggar ju in med sitt Instagram-konto. Men i alla fall, där har inte jag mitt handle än, så det var fucking... Så jag skrev, så jag skulle logga in, och så när jag kom in på appen så stod det Mattium Official eller någonting, ja, stod det på Threads då, i min dröm. Mm. Och så kom jag ihåg att jag satt så här, okej, men jag måste försöka ändra. Official? Ja. Och så bara, jag var i Spanien som påverkade den här drömmen också. Typ. Och så jag bara, vad fan, okej, men nu måste jag rätta det här. Jag ska försöka med Mattium, och så kunde jag inte stava. Jag minns det. Så det var Martin Bundelum. Och så minns jag så tydligt att jag försökte med det. Men just sömnparalys. Jag var ju ett tag att jag hamnade i lucid dreaming. Att jag kunde styra mina drömmar utan att jag gjorde någonting. Och sen så kom jag ihåg att det var typ gymnasiet som vi började prata om det här. Det var, blev ett fenomen. Man läste på 9gag eller Reddit eller någonting. Att säga, lucid dreaming. Det gör så här för att hamna i det. Och jag testade det där lite. Och sen så var det någon gång när jag liksom, när det inte gick så bra. Men det var inte så att jag tror inte riktigt jag såg någonting. För att det som är sömnparalys är ju att du är i ett tillstånd mellan att vara vaken och sova. Mm. Och att då din hjärna skapar bilder. Det kan liksom läskiga bilder, man kan se demoner, ja, eller sådana saker. Men det är ju inte demoner, utan det är bara någon bild som din hjärna försöker skapa för en. Du ska egentligen sova. Precis. Men det blir liksom där. Man har ju hört om folk som så här sover fast de vaknar, så de kan inte röra sig, och typ det sitter en demon eller någon man eller någonting på deras bröstkorg. Mm. Man får panik och kan inte skrika och så här. Nej, asäcklig ansiktsuttryck. Alltså, ja. Så när det hände mig en gång, alltså det var inte så jag hemma, men jag hade liksom svårt att vakna eller ja, ja, så. Så då kollade jag upp det där och läste jag massor om att ja, det kan, man kan få sömnparalys och det är inte så bra. Så slutade jag försöka med det. Men time and time again så händer det att jag får liksom ha lucid dream. Jag kommer på liksom, okej, det är någonting som är skevt här. Jag ska inte kunna hoppa från femman i hopptornet och landa på kakelgolvet här i simhallen och överleva. Mm. Liksom. Så då var okej, ja, men då går jag ut härifrån, flyger lite eller någonting. Mm. Så ibland så har jag lucid dreams, men sömnparalys? Nej. Nej. Men hoppas att du klarar dig från din sömnparalys. Hoppas, skriv ett mail om du mår bra, Milo. Shoutout, Milo. Mm. Och shoutout till er som lyssnar vecka ut och vecka in. Glöm inte bort att det finns merch att köpa om ni vill stötta podden på mattimum.se. Alla länkar finns som vanligt alltid i beskrivningen på YouTube, eller ja, ni hittar det säkert väldigt lätt annars också. Mm. Men vi finns på Instagram och TikTok, synkat podcast där. Så gå gärna in och följ. Och så hörs vi igen nästa vecka klockan 06.00 torsdag. Amen. Och just det, se fram emot lite fler gästavsnitt, för sen kommer vi ha lite mer semester. Amen. Så då kommer det bli lite fler gästavsnitt. Så ja, se upp för det. Puss och kram. Och nu har vi synkat. Hej då. Hej då. Ha det bra. Tackar alla som lyssnar. Och glöm inte bort att...